Hej och välkomna till fredagsbiten! Oj! Ja då. Det är fredag. Ja. Är ni taggade? Mm. Fredag. Fan vad skönt. Veckan är slut och ni får koppla av. Ni som inte jobbar helg. Vi ska ju bjuda på en bit. Ja. Och Pippis. Pippis och gäster. Ja. Ja, just det. Vad heter han som har skrivit det nu? Åke Hallgren. Åke Hallgren. Torleif ska också spela in den. Så det är väl kanske där de flesta känner igen den ifrån, yes. Tänker jag. Ja. Gråt inga tårar. En riktigt fin gammal dansbit. Gråt inga tårar mer för min skull. Men det ändå. Be mig inte att jag ska förlåta. För du menar ingenting med det ändå. Dina steg har jag förlåtit. Tårar mer för min skull. För du menar ingenting med det ändå. Be mig inte att jag ska förlåta. För du menar ingenting med det. Steg har jag förlåtit förut, men inte mer. Även jag har ofta gråtit för din skull, men nu jag vet. Åh, gråt inga tårar mer för min skull. För du menar ingenting med det. Be mig inte att jag ska förlåta. För du menar ingenting med det ändå. Nej, du menar ingenting med det ändå. Fint. Ja. Rätt ner i hålen. Ja. Woho. Ja, sen då? Är det fredag? Vad gör vi nu då? Jag ska fortsätta jobba, ja. Lunch. Lunch? Ja. Ja, det brukar vara precis. Ganska trevligt. Ja. Sen tycker jag att vi ska göra lite reklam här att hatt, det är senaste fluga. Wow! Bra det. Bra det. Humor. Humor. Ja, nej men... Toppa det så, tänker jag. Ja, jag tycker vi säger så. Trevlig helg. Fånga helgen. Puss och kram. Hej då!